Får jag besvära er lite grann nu då med det som jag skulle behöva prata om. Som har med de här svängningsrörelserna att göra. Och det är... vi vill fundera lite grann på energi. Och energiformer som vi har under en sån här svängningsrörelse. För när den där har satt igång, då kommer ju fjäderpendeln att omvandla energi mellan olika former. Och man kan fundera på vad är det för energiformer som är inblandade överhuvudtaget. Kinetisk energi, ja. Så fort vi har något som rör på sig så kan vi prata om kinetisk energi. Förlåt? Lägesenergi. Precis. Lägesenergi, då pratar vi om att vi har högre lägesenergi när vi är längre från jorden än om vi är nära jorden. Har vi någon ytterligare energiform i den här? Värmeenergi. Mm. Värmeenergin kan vi slopa när vi pratar om harmonisk svängningsrörelse. Och ingen svängningsrörelse är harmonisk i verkligheten, därför alla de här svängningsrörelserna som jag sätter igång kommer att avklinga med tiden på grund av just värmeförluster till omgivningen. Fysik 3 kommer att prata om värmeenergin och vad den tar vägen och hur snabbt den dyker upp. Men vi bortser från den i fysik 2. Men det är en tredje energiform som är inblandad här. Om det bara hade varit lägesenergi och rörelseenergi som var inblandade, då skulle den här vikten falla till golvet vara ganska snabbt med en ökande hastighet. Precis, vi måste ha någon elastisk energiform också. Vi lagrar helt enkelt energi i fjädern när vi tänjer ut den. Elastisk energi, ja. Och den där energiformen är lite speciell. För vi vet, vi kan formler för lägesenergi och rörelseenergi. Hur ser de ut? MGH, då har vi den potentiella lägesenergin. Och MV kvadrat delat på 2. Båda innehåller massan som rör på sig eller som vi lyfter. Den elastiska energin, det som jag lagrar i fjädern här. Bryr den sig om vad det är för massa jag har hängt på fjädern? Nej, precis. Utan det har bara att göra med hur mycket jag har tänt ut fjädern. Och det känner jag ju att jag utför ett arbete när jag tänjer ut fjädern. Jag måste ta i med en kraft neråt för att få den att tänjas ut. Och det är ju det vi menar med arbete. Om jag har en kraft som jag drar någonting med längs en sträcka, då ska jag multiplicera den kraften med den sträckan. Eller hur? Arbete är kraft gånger sträcka. Det som är lite krångligt då med en sån här fjäderkraft, det är att kraften som jag måste dra med för att tänja ut fjädern, den blir större och större va, ju mer jag tänjer ut fjädern. Så den är alltså inte konstant. Så om jag drar med en kraft här nere så drar jag med en mindre kraft här. Och det betyder att arbetet mellan den 5 centimetern och den 10 centimetern måste vara större än arbetet mellan centimeter 0 och centimeter 5. Så varje ytterligare uttänjning kommer att kräva mer och mer energi. Ännu mer. Så det vi får tänka på då, det är på någon sorts grafisk representation av hur fjäderkraften förändras med uttänjningen. Och hur ser den grafen ut? Det tror jag ni konstaterade på förra labbtillfället. Hur förändras fjäderkraften med uttänjning? Den är proportionell, precis. Ni såg att era fjädrar var ganska matematiska. Ni mätte på några ställen och fick punkter som låg längs en rät linje. Vilket gav oss anledning att anta att våran matematiska modell, det vill säga Hookes-lag, stämmer ganska bra med verkligheten för våra fjädrar. Det vill säga k gånger x helt enkelt. Vi hade en lutning på den här linjen. Vad kallade vi den lutningen? Fjäderkonstanten, ja, precis. Styvare fjädrar kräver fler newton för att tänjas ut lika mycket som en lös fjäder. Så.
Och om vi då tänker här nu, nu har vi alltså en kraftaxel och en förflyttningsaxel. Och om arbete är kraft gånger sträcka, så är det ju de storheterna vi har på axlarna. Om jag ska multiplicera det jag har på y-axeln med det jag har på x-axeln, hur kommer det att visa sig i en graf? Om jag ska multiplicera det jag har på y-axeln med det jag har på x-axeln, hur kommer det att visa sig i grafen? Arean. Arean under grafen. Så arean under grafen kommer att representera det arbete jag utfört, eller den elastiska energi som jag har tillfört fjädern, som jag sen kan få tillbaka genom att släppa fjädern. När jag lagrar elastisk energi i fjädern så kan jag släppa, och då kommer den att börja omvandlas till rörelseenergi och lägesenergi. Och sen när den elastiska energin minskar, så har vi samtidigt fått en massa mekanisk lägesenergi som sen kan börja accelerera neråt. Och areor i sådana där grafer, de brukar vi kunna beräkna matematiskt som vad då? Ja, just det. För sådana här trianglar. Ja, precis. Ja, med en integral. Så integralen för det här arbetet, det skulle ju vara då om jag tänjer ut den från ingenting till en längd L. Så blir det våra integrationsgränser i x-led. Och våran integrand, ja, det är den där funktionen, alltså k gånger x. Och våran integrationsvariabel är x. Så. Vilket vi kan beräkna då genom att hitta en primitiv funktion till k gånger x. Vad är det? Ja, just det. K gånger x i kvadrat delat med 2. Om jag deriverar det där så ska jag få det där. Och deriverar jag x kvadrat så är det 2x delat med 2 blir ett x bara. Och där har vi det. Och då kan jag sätta in integrationsgränserna också och säga att i så fall så kommer den totala elastiska energin att vara det jag får när jag sätter in L. K gånger L i kvadrat delat med 2. Och sätter jag in en nolla där, då ska jag dra bort produkten som blir 0. Så den elastiska energin, EE, om vi kallar den så, eller EF om det är en fjäder, men EE tror jag är bra, är ett uttryck som egentligen är väldigt likt uttrycket för kinetisk energi. Men det är andra storheter. Det är fjäderkonstanten och uttänningen av fjädern som har betydelse. Och det betyder i nästa steg då att om vi nu har konstaterat att en sån här svängande fjäder svänger sinusformat. Det har vi gjort både matematiskt och empiriskt. Vi såg att ni fick sinusformade kurvor för era svängningar när ni hade ultraljudsgivaren stående. Och vi härledde det med hjälp av att lösa differentialekvationer för en vecka sedan. Att det måste bli sinusformat. Alltså elongationsfunktionen. Hur y, avvikelsen från jämviktsläget, varierade med tiden, var en sinusfunktion där vi har en amplitud och en vinkelhastighet. Och amplituden, den beror ju på varifrån jag släpper vikten helt enkelt. Hur mycket energi har jag matat in i systemet innan jag sätter igång det? Och vinkelhastigheten, vad berodde den av? Fjäderkonstanten och viktens massa, ja precis. Så den kan vi bara påverka genom att byta fjädrar och hänga på mer eller mindre vikter. Så det här är vår elongationsfunktion. Och den elongationsfunktionen talar ju om hur mycket vi har tänt ut fjädern i varje ögonblick. Så om jag vill se hur
Den elastiska energin varierar med tiden. Då kan jag egentligen säga att det där, det är ju uttändningen. Det där blir vårat Y. Den elastiska energin kommer att variera med tiden. Som det jag får om jag sätter in amplitud, elongationsfunktionen istället för L här. Vi kan göra det bara för skojs skull. Och konstatera att den elastiska energins tidsberoende får vi genom att vi har fortfarande kvar fjäderkonstanten K delat med 2. Men jag byter ut L nu då mot elongationsfunktionen. Så jag ska kvadrera det här. Och då kan jag ju konstatera, eller då kan jag ju kvadrera den faktorn först. Och sen kvadrera sinusuttrycket sådär. Och då så ser jag att det här blir ju någonting. K a kvadrat genom 2 gånger sinus kvadrat omega t. Det här är det som kommer att variera med tiden, va? Och vad kommer det att variera mellan för värden? Sinuskvadraten, vad var den för värdemängd? Mellan 1 och 0, precis. Sinusfunktionen varierar mellan minus 1 och 1. Men när jag kvadrerar den, då kommer den här att variera mellan 0 och 1. Så den elastiska energin kommer alltså att variera mellan 0 och 1 gånger den där. Då ska jag rita in, om jag gör det i samma graf här. Nu har jag, grönt betyder alltså elongation i y-led i centimeter eller meter. Och blått betyder elastisk energi. Så skulle den då, från början när vi är i jämviktsläget, vara 0. Och sen när vi är maximalt ovanför. Då har vi i och för sig inte fjäderenergi, men vi har en skillnad mellan fjäderenergi och potentiell energi som är maximal. Så vi har kommit upp då i ett toppvärde där, som är den här KA kvadrat genom 2. Där har vi, så att säga, den maximala energin. Och den når vi så där. Men sen när vi är tillbaka i jämviktsläget, då har vi ingen elastisk energi längre. Och sen när vi är i det nedre vändläget, ja då har vi maximal elastisk energi igen. Så vi kommer att få en kurva som varierar på det här sättet. Den kommer att nå sina toppar varje gång vi är antingen i det övre vändläget eller i det nedre vändläget. Och varannan gång så är det elastisk energi i fjädern och varannan gång är det potentiell energi i den där formen. Och sen har vi samtidigt en energiform som varierar inverterat till den här. Är den maximal när den är längst ner? Ja, fjäderenergin är maximal när den är längst ner. Och lägesenergin är maximal när vi är högst upp. Men sen har vi då en energiform som varierar inverterat med den här. Och vad är det för energiform? Det är rörelseenergin. Som ju också kommer att variera sinusformat. Därför att även hastighetsfunktionen är ju en sinusformad funktion. Den är ju derivatan till den här. Mm. Och summan av de här två. Summan av den röda kurvan och den blå kurvan. Den kommer att vara konstant. Va? Totalt sett har vi hela tiden lika mycket energi i systemet. Det jag stoppar in från början genom att tänja ut fjädern, eller det jag stoppar in från början genom att lyfta vikten, eller det jag sätter in från början genom att putta igång den. Det är den energimängden vi har kvar i systemet. Men sen omvandlas då mellan elastisk energi och rörelseenergi. Och den totala energin som jag har matat in, det är den här faktorn. K gånger amplituden i kvadrat delat med 2. Och den momentana energin får vi med samma formel egentligen då, när vi sätter in den momentana elongationen. Hur långt från jämviktsläget är vi egentligen i ett visst ögonblick? Så. Det var allt. Fortsätt räkna.